Ja, vad ska vi göra då, Matti, då? Ska cruisa. Cruisa? Hänga med några raggadrägg hela dagen. Rag och swin. Ja, det blir nog roligt. Ja, vi stod gibban. Snyggtröjan. Ja, var det bra kväll igår, Matti, då? Ja, det var jävligt kul. Lite sliten idag, kanske? Ja, det blev sent. Eller tidigt, hur man nu säger. Ja. Ja. Yeah. Jag har precis varit och hämtat den nya kameran här då. Ska vi se hur den fungerar. Selfie mode. Yeah baby. Look at me. Han väntar på sina böjar här nu. Ja, den verkar ju fungera bra den här. Kolla vilken bild. Alltså det är sjukt vilken skärpa det. Filma mig lite för att se. Svårt med ljuset. Kolla här vad vi har grejer. Jag har ett fodral till och med gammalt katthår på. Vi har en batteriladdare. Vad har vi med? Vi har en till batteriladdare. Allt för 3,500 spänn. Fy fan. Det är som hittat. Vad i helvete långt det kan ta. Har du fått den att börja eller? Nej. Nej, jag tänkte väl. Tänk. Ja, vad fan. Kan ju för fan inte ta. Hallå. Jag tar tuten. Ta tuten. Vem har vi här då? Vi har Matti. Jari Matti. Ursprung från Finland. Suomi. Huvud är Suomi. Ja. Vi börjar fan bli färdiga. Helvete. För fan, vi stänger av bilen. Så här kan vi inte stänga. Det är som en nackdel med Max, att det tar sån jävla tid. Jag ska laga maten från grunden. Ska jag skjuta kossan? Det är bättre på donken. Då får man en gammal burgare som har legat där i 20 minuter, kanske en halvtimme. Av en grabb som dricker 2 år gamla öl. Kolla när han gick ut. När gick han ut? 18. 18? Ja, det var ju bara i fjol. Juni 18. Juni 18. Tack så mycket. Tagga. Då rullar vi. Ja. Nu sitter vi här i bilen och väntar på att Matti ska äta upp sina jävla hamburgare. Så du bara flåsar när du äter. Du njuter så in i helvete. Ja. Det ser bra ut detta. Pissa nu igen. Allt man behöver en fredagkväll samlat på en och samma bild. Så United vann. Inte vann. Kolla här, vad trevligt. Det fick inte jag. Han har tagit av sig kepsen med. Han ser så jävla mycket bättre ut utan den jävla kepsen. Jag fattar inte varför du har den. Det gick ju sådär. Fan, nu sitter jag själv i bilen. Och Matti har ju dragit iväg med någon jävla tjej. Och jag får sitta själv. Och vänta, och vänta, och vänta. Det är lång tid att ta. Mm. Har ingen Matti än så länge då. Jävla drygt. Ja, nu är vi äntligen hemma. Vad är klockan typ? 04:37. Skönt sova alltså. Att det är lång natt. Godnatt.
Robin håller på att reta mig nu för att jag håller på och vlogga här, den jäveln. Men inget kan stoppa mig alltså. Ja, vi ska alldeles strax köra till mamma då. Och jag har ju samlat upp lite grejer hemma som jag inte äter längre. Typ allt som innehåller gluten, socker, massa salt, skit. Massa konstig och processad mat. Han är kolla den tröjan, är så jävla god. Det får ju plats där i. Han tror inte det får plats i. Jävla brossa. Och borgarna. Va? Så. Varsågod mamma. Mamma. Vi måste värma upp med lite 50-60-tals musik så vi kommer i stämning här. Woho! Fan vad bra den är alltså. Helvete. Vilken låt jävel. Vi tar den igen. Den här låten har jag sjungit några gånger till på mellanstadiedisco. Men detta är originalet då, alltså mycket bättre. Mamma grilla. Mamma grilla. Det är alltid bäst när mamma grilla. Mammas kyckling. Ja. Ingen sås här inte. Här äter vi inte mjölk. Dagens åk. Han ska inte med den gamla 20-gubben där. Det här vi slänger liken sen. Här slänger vi liken. På någon som mamma. Räcker det? Ja, ja. Till mig. Ja, till dig. Vi får ta husbilen med om vi ska ha med oss. Nej. Ja, så är det. Du? Ligger en där med, ja. Ja, du ser. Vi hörs! Hej! Hej! Jag lyser upp dit, det spelar ingen roll. Det är den längst borta. Där, ja. Det är fullt ut annars. Ska du filma oss hela tiden här nu då? Mm. Den skymmer mig va? Ja, jag var med. Du skymmer med dig. Du var med. Du ser ju för fan dig själv. Nej, den är ju iväg. Jaha, ja. Come on, baby.
ni ser så finns det ju alla möjliga sorter av människor här. Ett speciellt den här raggarkulturen faktiskt. Hans öl är slut. Slut på dricka. Han tar med sig 6 öl. För att klara sig en hel dag och kväll och natt. Ja. Fina. Fina. Få en till. Så har vi inte så många kvar. Va? Fan vad det är. Jävla snipsen bättre. Jävlar. Är du efterbliven? Jag är med. 7 timmar heter jag. Nej, det är snygg så. Ja, ja. Så är det. Det är tidigt för fan. Ja, det är kul. Ja, för fan. Det måste jag säga. Fan, det är snyggingen som kör med. Känner du han? Eller din folksvän? Eller din son? Du är mamma Conny. Vi kan fan yngla oss så att vi kan få bättre son. Bättre baka. Fan, han är snygg alltså. Killen, fan är din son. Fan, vad snygg du är. Så jävla stilig han. Varför sitter jag här? Fan, han är snygg. Jag är inte bög för fan. Är du hans mamma? Är du singel? Med den jävla kavajen och den här slipsen. Nu blir jag rädd. Bästa med cruising! Det är alkohol och kvinnohåll för det enda för håliga tål! Jaha, det är dags att åka hem snart, Matti. Ja, jag tycker det. Ja, det var en riktigt sjuk kväll. Väldigt händelserik kväll.